Lycka till allihop. Vi börjar med den här superpaketen som vi ger bort. Klart godkänt. En Quad Diamond till Toronto Maple Leafs på Morgan Riley. Trevligt kan vi kalla det. Oj, vilket sjukt böjtkort. Yes. Sista kortet är alltid bra. Det här tror jag är en bra box. Jag ser att det här är en bra box, mina vänner. Direkt. Vi börjar med en Masked Man på Daniel Althuller. Och han går till Carolina Hurricanes. Carolina får en Masked Man 1/1. Och här har vi med logo. Game Used Jersey Gold till Calgary Flames. Mika Kiprusov. Står på baksidan Calgary Flames också. Här har vi ett kort som är i jättedåligt skick, så nu tar vi det. På Brent Kran. Och det är Calgary Flames. Framsidan ser bra ut, men det är baksidan som är... Jag vet inte om det syns, men baksidan är skavd här uppe hela vägen. Och kanterna är kass. Så nu vet om det bara. Sen har vi en träff till Boston Bruins, Joe Thornton. Game Used Jersey. En autograf till Carolina Hurricanes, Shane Willis. En Jonathan Blum. Går till Nashville Predators. Detroit Red Wings, Damian Brunner. Nu börjar det bli roligt. Marcus Näslund, Franchise Players. Vi ser vad det var för något. Står ingen numrering på. Sedan har vi en, ska vi se, 8xare, Fight Strap. Står inget lag. Nu ska vi se vad det är för år, 2012.
Den här kommer jag få kolla upp innan jag säger vart den går. Dan Carcillo. Dan Carcillo. Borde väl vara, nu ska vi se, Chicago tror jag. För han var ju aktiv detta år. Så den går till det laget han var aktiv under detta året. Och det är, ska vi se, FS07. Kortet kommer från 11-12. Och då spelade han i Blackhawks. Så den går till Chicago. Ser även så ut. Och ett jävligt nice kort. Nathan McKinnon till Colorado Avalanche. Jersey and Auto. Ska vi se om den hade något Beckett-värde. Ja, 100 i Beckett-värde. Ja, den. Så där har ni ett bevis på att det är ett bra kort.